Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni hör är jag lite sjuk och jag ber om ursäkt om det blir lite snörvlande och snuvande i den här videon. Men idag ska jag göra någonting som ni har bett om jättelänge och som jag äntligen ska göra, och det är att jag ska testa ut massor utav Kix beauty grejer. Jag har allt från borstar, foundation. Jag har deras concealer som jag har testat innan, men jag tänkte jag skulle använda i kombination med foundationen. Jag har setting spray, jag har mascara, jag har highlighter, jag har läppstift, jag har massor med grejer. Så jag hoppas att ni är taggade på att se lite Kix beauty. Och nu tycker jag att vi direkt hoppar in och börjar testa allt det här. Så, plockade upp alla borstarna, de ser jättefina ut. Jag har en del Kix borstar sedan tidigare som jag är jättenöjd med överlag. Den här är jag mest taggad på, det här är deras tapered blush. Den är väldigt så här flimsig och fin. Så jag är väldigt väldigt taggad på de här, så de här kommer jag att använda. Sedan är det då att jag tänkte börja med lite bas. Och jag vet inte riktigt vilken vad, för att jag har fått tre stycken olika. Och då är det en utav lasting full coverage och två stycken perfecting base. Och jag hade först tänkt att jag skulle använda en på varje sida, men jag tror faktiskt att jag ska spara en till en annan video. Och jag tror att jag tar lasting full coverage idag. Och nu ska vi se, och jag har fått den här i färgen 2. Oj. Som jag tror kan funka bra. Så att jag tror att vi tar den här. Alltså det här är alltså deras nya full coverage foundation. Det är alltså lasting full coverage. Och det här är väldigt spännande tycker jag. De här kommer i en glasflaska, det här är en pump och allt sånt där. Jag kommer också använda, det här är Kix egna beauty svamp. Den här har jag haft ett tag nu. Gillar jättemycket, den är supermjuk som ni ser. Det är inget motstånd alls och den suger inte alls upp speciellt mycket produkt. Men vi kör helt enkelt den här, och jag har som sagt inte testat den innan, men det är alltså en fluid foundation, 8 timmar wear och SPF 15. Det ser ut som att färgen skulle kunna vara väldigt bra. Oj, det ser ut som att färgen skulle kunna vara perfekt på mig. Den är ganska rinnig. Med svamp så tycker jag inte riktigt att den är full coverage direkt. Det här är väl ingen, det här är en buffing. Frågan är om jag ska testa att ta buffing brush. Jag ska testa lite med den här borsten också. Wow, jag gillade verkligen den här borsten. Jag ska ta lite mer på kinderna så jag kan bygga upp täckningen lite. Men jag gillade verkligen den här borsten, speciellt i pannan, så den var jättebra. Och som sagt, den är lite så här rakplatt, den var väldigt behaglig att pensla med, eller vad man säger. Okej, för det första vill jag säga om borsten, de här påminner mig väldigt mycket om It Cosmetics borstar. Alltså den är väldigt mjuk, väldigt följsam. Den här är inte heller jättehårt packad, så jag gillar den här till foundation överlag. Jag är övertygad om att jag kommer tycka om den här. Färgen ser bra ut, men alltså jag vet inte, det känns som att den kanske till och med har oxiderat lite. Jag vet inte riktigt, jag kan inte sätta det riktigt, men den har helt klart inte täckt mina rodnader, vilket är ett ganska högt krav för mig eftersom jag har mina rodnader och så, men det är inte hela världen. Jag gillar inte alltid att ha full cake face så. Men den själva finish känns jättefin ut, jättedewy, jättehärlig. Känns inte stram eller matt på något vis. Känns faktiskt riktigt, riktigt bra. Men finishen är jättefin, den applicerade bra. Den är inte riktigt full täckning, men det är en väldigt fin täckning. Och jag tror, hade jag velat så hade jag kunnat concealera mina rödheter lite mer, alltså innan foundation. Jättebra ut. Borsten får också typ super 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 bra betyg. Svampen visste jag sedan tidigare att jag tyckte om. Så att bra poäng hittills tycker jag. Sedan ska vi använda Kix Beauty Perfecting Concealer, Soft Liquid och Satin Matte. Den här vann Daisy Awards bästa budgetkosmetika. Väldigt välförtjänt, förutom att jag vet redan att den här är alldeles för mörk. Det här är den ljusaste. Den här har jag köpt själv och köpte den för flera veckor sedan. Och det här är 01, ni har säkert sett mig använda den förut. Och jag tycker liksom att den här kommer ju vara för mörk till och med, ni ser ju. För mörk till och med för den här foundationen. Och då är det 02 i foundationen, det tycker jag är det minsta man kan begära. Att att de i alla fall ska matcha de foundations man har. Alltså har man 1-6 eller vad det nu kan vara på Kix i foundations, då ska i alla fall concealerna kunna matcha. Och den här är mörkare än 02 som ni ser.
och den har en ganska distinkt orange underton, vilket är synd, för jag förstår verkligen varför den här var den bästa budgetkosmetika. För formulan är jättefin. Det är hög täckning, den är lättutbländad, den är lätt att jobba med och den är väldigt, väldigt fin på huden. Den är dock ganska mycket mattare än den här foundationen, ser jag direkt, så den blandar inte ut perfekt uppe på, men nonetheless, kan man hitta en färg som funkar för er, då måste ni testa den här concealern. Men alla som är lika ljus som mig eller ljusare kommer inte kunna använda den här. Och tyvärr alla som är inte ens speciellt mörka, men de har en ganska dålig brytpunkt på färgerna, att du kan inte använda den här om du är speciellt mörk heller tyvärr. Men som ni ser så ser min hud super super fin ut. Både basen och concealern ser ju verkligen kanon ut. Och då hade jag ingen primer under, jag har inte jobbat med dem speciellt hårt eller speciellt mycket. Så jag tycker verkligen om de här. Och som sagt, concealern, jag ville verkligen ta med den, för att det känns inte som att vi har pratat om den här tillräckligt, för att den är för mörk. Men jag tycker jättemycket om den. Formulamässigt så är det verkligen en fenomenal concealer. Men som sagt, i år, vi har pratat om det här lite tidigare på min kanal, så är ju planen att jag ska försöka lära mig att bruna sola mig, och det är inte säkert att jag gör det igen. Men när jag gör det så kanske den här concealern kommer mycket till användning då, för att de flesta concealer som jag har är ju typ vita. You guys get it. Nu ska jag sätta dem här, för jag har inget puder från Kix. De har ett, men jag äger inte det för närvarande. Jag tycker om det, men jag tycker inte att det är någonting speciellt. Jag tycker att det är ett fint puder som jag har använt. Jag har faktiskt gjort slut på två sådana hylsor, eller vad man säger. Superbra puder, men jag äger inte just nu. Så jag ska sätta mitt ansikte och jag ska lägga, nej, det ska inte. Jag hade tänkt att jag skulle säga att jag skulle lägga lite bronzer, för jag hade ingen från Kix. Men jag ska visa borsten. Så jag sätter lite puder och sen fortsätter vi. Nu har jag satt mitt ansikte lite och det gjorde jag med Isadoras Matte Fix Blotting Powder, som är favorit. Men jag måste säga att jag tycker att den här foundationen har oxiderat ganska mycket. Nu när jag sitter så här och tittar på mig själv. Basen ser väldigt, väldigt fin ut, men den har oxiderat fett mycket. Jag har inte satt mina lock så bra, ser jag. Men nu ska jag i alla fall ta en annan bronzer som jag har här. Det blir Butter Bronzer från Physicians Formula. Och det här är i alla fall Kix Wild Contour, som jag tänkte att jag skulle brontåra lite med. Alltså jag gör det bara lite försiktigt. Gud, vilken bra borste. Wow. I like it. Personligen gillar jag någonting sånt här typ, som är ganska stort och fluffigt till bronzer och så, för att det inte ska bli så skarpa kanter. Men jag måste säga att jag tycker ändå om själva, själva borstenkvaliteten och allting. Alltså hur den sitter, hur stråna är, hur den känns mot ansiktet. Så känns de väldigt, väldigt bra. Precis som jag sa, de är väldigt, väldigt lika It Cosmetics borstar, om ni har testat några ifrån dem. Så jag gillar dem jättemycket. Men som sagt, till bronzer vill jag ha något mer fluffigt. Men till rouge däremot, då tror jag att en sån här funkar bra. Så jag får väl ta fram ett litet rouge. Som sagt, jag använde ett Isadora Blush & Glow Wheel bara, för att jag hade ingen highlight, eller jag hade inget rouge från Kix Beauty heller. Men borstarna får mer än godkänt. Jag tycker att de känns jättefina hittills. Jag insåg att jag glömde använda den här. Det här är double concealer, men det är inte hela världen, det kommer i någon annan video i framtiden, det är jag helt övertygad om. Men jag har en kvar och det är den här. Det här är som en jättefluffig, som sagt, tapered blush, som jag tror skulle passa perfekt. Men jag tänker att vi snor den här idag till highlight, och jag har fått med mig två highlighters. Och det här är lös puder, alltså highlighters, eller Kix lös highlighters i gigantiska förpackningar så här. Jag tror att jag ska använda den här som är lite mer rosa idag, och den heter Rose Gold. Den här ser jättefin ut, men jag tror att jag ska använda den här. Ska vi se. Jag har tagit bort plasten från allting, som ni förstår, men nu tar jag det i alla fall på den här tapered blush brushen. Beautiful. Den här borsten var jättefin till det. That's a lot of highlighter. Den här borsten var bäst hittills. Jag gillar att den här var, och jag förstår att de har legat i ihopknycklad i en sån här plast, en liten påse. Men den här var liksom mest flimsig, och det gillar jag super mycket. Nu när jag har gjort basen så tänker jag att jag lägger lite setting spray. Och den jag har är setting spray, sets och protects your matte makeup och mattifying. Det här är inte riktigt min grej, Dewy är mer min grej, men luktar jättegott. Jag vet att vi alla har olika så här preferenser, vad man vill ha till sprayen. Men den här var
Jag la korken där borta. Den här var så här fin så att det inte kom klumpar, men de kom ändå ganska mycket så att man slipper spraya 20 gånger. Så jag gillade den här, alltså bara själva misten super mycket. Vad jag ser så här, det är inga alkoholer i den. Det tycker jag om att det inte är. Jag hittar inga andra så den här super big no nos liksom. Och misten var fin. Förpackningen är inte superstor, men lagom stor så att den ändå, alltså så att den inte tar slut direkt. Det känns bra, den kändes bra på ansiktet. Jag ska låta det torka lite och sedan ska vi gå vidare till ögonen. Så, nu har mitt ansikte torkat lite. Och jag fick några olika saker. Bland annat så har jag fått de här tre. Det här är tre utav Kix Beautys nya liquid eyeshadow som jag tänkte att jag skulle använda. Jag är mest sugen på den här. Och eftersom jag ska använda sådana här liquid eyeshadow så tänkte jag att jag gör någonting ganska enkelt. Men sen såg jag efter att jag hade bestämt mig att jag hade fått sådana här också. Det här är singelskuggor. Och jag är lite sugen på att använda den här bara i mitt crease. Det här är som en vinröd typ i mitt crease. Och sen bara blända upp den här shadowen så får vi se hur de funkar. Jag tror att det är det jag ska göra. Jag får se om jag ångrar mig lite mitt i, men jag tror att det är det vi kör på. Och det här är som sagt en lösögonskugga i färgen Vixen. Och det här är en liquid eyeshadow i färgen ingen färg. Den heter ingenting. Okej, så det här är de två jag valde. Jag tror att de kommer passa ganska bra ihop. Jag tror att jag fick en liten borste här. Nu ska vi se här. Ja, det fick jag. En blending brush. Det här är Kix Smoky Eyeshadow. Det är som en tapered blending brush. Så jag börjar väl helt enkelt med den här brushen. Som är ganska tapered då. Alltså den går med tapered, så menar jag att den är lite mer så här typ. I mitt lilla crease. Och jag har ingen ögonskuggsprimer och ingenting. Speciellt inte när jag ska jobba med krämiga skuggor. Känner inte att det behövs. Och sen är det inte super mycket ögonskugga jag ska göra. Utan jag har använt concealer och sen satt den concealer bara med det pudret som jag hade förut. Okej. Okay. Pigmenterad som tusan. Första intryck på borsten är att den är rätt hård. Alltså jag är van att lägga den här första skuggan, du vet, med någonting typ, jag bara tar något här. Du vet, någonting sånt här som är väldigt, väldigt mjukt liksom. Det här är bättre tycker jag till en lite mer, säg när jag gör mina skuggor, brukar jag lägga tre färger i globskuggan. Typ som den sista globskugga färgen liksom. Inte den första, det blir liksom lite, men det blir lite hårt, alltså det kommer göra jobbet, men den kommer göra det saktare. Så jag går bara över hem, jag tar en fluffig borste här, jag tar bara den här, det här är en från Morphe bara. Så att jag får ut den här färgen någon gång. Så ja. Jag bländar ut det här över hela mitt crease, jättefin färg. Jag lägger båda, eller i mitt crease på båda sidorna. Och sen ser jag till att den är ordentligt blandad och uppdjupad. Och sedan lägger vi den skimriga skuggan sen, eller den cream eyeshadowen. Det här kommer för övrigt bli den perfekta looken om man har rinniga ögon. Det vet jag att många problem är, speciellt så här års. Att ögonen rinner mycket på grund av att det är kallt och sådär. Och då är ofta en krämskugga eller en liquid eyeshadow så här väldigt, väldigt bra. Men som ni ser då, ögonskuggan blandade ut jättefort. En jättefin färg verkligen. Jag fick ju en skimmerig färg också i den här, vad ska man säga, nyansen. Och det här är Jewel, den ser jättefin ut. Men vi sparar dem till en annan gång. Nu i alla fall så har jag blandat in Vixen i hela mitt crease, bygger upp det ordentligt så att det ser ut nästan som att det är fler färger än det är. Och nu tar vi alltså då den här liquid shadowen. Det är den mörka som jag då inte har något namn på. Och jag börjar med att lägga det längst ner. Typ så här som en, men du vet, som att det är ett crease. Jävlar vilken fin. Sen tror jag faktiskt att jag tar den här concealerborsten som jag fick förut. Och så börjar jag klappa lite i kanterna. Och typ dra lite bara. En sån här look är ju perfekt om man har bråttom på morgonen också. Blända in en färg, vilken färg som helst, i din globskugga eller i din globlinje. Som din globskugga snarare. Och sedan lägger du ett skimmer. Det behöver inte vara en liquid shimmer, men jag föredrar det. Längst på locket liksom. Blända ut. Fyll på med krämskuggan. Och sen är du färdig. Man kan försöka att titta lite ner så att det inte lägger sig och torkar i de fina linjerna typ. Men jag tror ändå att vi ska ta den här färgen som heter Jewel. Jag vill gärna testa skimret också och lägga lite uppe på och se hur det känns. Den här ser superfin ut. Oh. Det var en jävla fin skugga. Jag tror jag tar på fingret faktiskt och sen kommer jag bara. Åh, jävlar. Jag vill bara poängtera att jag behövde verkligen inte sätta den här krämskuggan, utan den funkar alldeles utmärkt av sig själv. Jag ville bara testa det här skimret och gud vad fin skugga.
Gud vad fint det här blev på ingen tid alls. Och som sagt, den här typen av skugga, när man lägger alltså en krämskugga och sen puder över, då sitter den här hela dagen, det går ingenstans. Krämskuggan kändes jättefin. Den matta var inga konstigheter alls att blända ut, super enkelt, superfin. Och den skimriga hade en jättestor punch. Så jag gillade de där skugggrejerna super mycket. Jag har gillat allt mer eller mindre sen vi började. Möjligtvis att foundationen är, som sagt, det här med färgerna stör ju igen mig lite då på både concealern och basen, men själva produkten i sig, formulamässigt, så ser de jättefina ut. Men jag ska sätta på ett par fransar bara, och sedan så ska vi gå vidare till läppar. Så nu har jag satt på ett par fransar, och jag vill bara säga att jag tycker verkligen att min ögonskugga ser fint ut för att vara så himla enkelt. Och som sagt, matta bländade ut superfint, den skimrig var verkligen superskimrig, och den metalliska, eller den här liquorationen, var jättefin. Nu har jag satt på mig ett par fransar bara, och de sitter lite skevt, men alltså mina ögon rinner på grund av att jag är sjuk, så att jag gör inte mer med dem än sådär. Så de får sitta lite skevt idag. Jag har fått lite läppstift, jag fick ett rött också, men det tänkte jag att jag inte skulle ha till det här. Jag har fått 3 stycken nude. Det är Velvet Cream, Just Kissed och Cream Please. Och jag får 3 stycken lip liners i typ matchande, eller man ska säga, färg. Så jag ska välja ett läppstift, så får vi se. Lite för rosa. Det här är Velvet Cream. Det kanske kan funka till. Eller Cream Please. Jag tror jag tar lip liner i Salted Caramel 04, och så tror jag att jag tar Velvet Cream i deras nya läppstift då. Och jag vill bara säga, gud vad de här är snygga. Guldhylsa, snyggt gjort, alltså de är rätt tunga. Och de har en sån här metallisk, eller vad heter det, en magnetisk closure, som jag tycker är super amazing. Så jag ska ta en liten spegel här som jag har bredvid mig, och sedan börjar vi applicera. Och jag börjar då med läpppennan, som är en sån här retractable läpppenna. Läpppennan, super pigmenterad, super krämig, super lätt att applicera. Jag brukar inte använda läpppennor på en daglig basis, men jag tycker att det är ett måste om man vill ha en hållbar mun. Super fin färg, tror att många skulle tycka om den. Det var en perfekt match på färgerna som Camilla hade valt åt mig. Och de har som sagt en härlig sån här satin finish, eller det som jag brukar kalla läppstifts. Alltså formula, de är inte matta, de är inte glossy, utan de är en sån här härlig mellan. Och gud vilken fin färg. Superpigmenterad, gled på jättefint, känns väldigt bekvämt, ser väldigt fint ut. What do you think? Super bra. Men det var allting nu, jag ska släppa ut håret lite, zooma ut det lite, och sen prata lite om alla dessa grejer. Ni får väl ursäkta håret då, eftersom jag fortfarande som sagt är sjuk, gud vad jag tjatar om det. Men wow, jag känner mig så himla fräsch och snygg just nu. Så, om vi kör en lite snabb recap då. Foundationen, tyckte om formulan, måste köpa mig en ljusare färg om jag ska kunna använda den på daglig basis. Däremot så tycker jag inte att det ser roligt ut nu, men ni får väl se hur det ser ut när jag går ut i vanligt ljus. Den köper jag helt okej, samma sak med concealern där ju, vad jag nu har lagt den någonstans. Superbra formula, wow, förtjänade verkligen sitt pris på DC Awards, men färgerna är katastrof. Kom igen, jag vill inte rekommendera såna här grejer som har så otroligt dåligt färgval. Så skärp till er, Kix Beauty, så hade ni fått min förra. Ni ser ju bara här i tuberna vad stor skillnad är. Det här är liksom den ljusaste concealern mot den näst ljusaste foundationen. Shape up. Setting spray tycker jag jättemycket om, det lilla man kan säga om ett setting spray så här snabbt. Alla borstarna, nu håller jag bara upp några så här, kändes jättebra. Jag ser fram emot att jag ska gå och tvätta dem sen så att de får tillbaka sin vanliga form lite. Och sedan ser jag fram emot att testa dem lite mer. Som sagt, ni kommer säkerligen få se borstarna i kommande video framöver. Inga konstigheter. Läppstiftet, läpppennan känns magnifikt. Jag hoppade ju över att testa mascaran förut, eftersom jag satte lösögonfransar idag. Jag hade inte tänkt göra det för att visa er mascaran, men jag fick alla deras mascaror, och de kommer lite löpande på kanalen när jag behöver öppna nya mascaror. Och jag gör mina, ni vet, testa massa nytt sminkvideor. Highlighterna, eller jag testade ju rose gold, så himla fin. Dock är den inte så rose gold, utan den är mer ljust rosa, men den är super fin. Jag är supertaggad på att testa den andra som heter gold. Liquid eyeshadow, såna här jättefina ögonskuggorna, jättefina, allting får bra betyg, verkligen. Det är som sagt färgrangen som jag inte kan tala så gott om.
Så jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Jag vet att ni har pratat mycket om Kix Beauty. Vill ni se mer Kix Beauty på min kanal, glöm inte bort att trycka tummen upp innan ni går härifrån. Lämna jättegärna en fin kommentar så att jag blir glad här i min sjukstuga. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ha en kanonbra dag. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!